Förlåt? Ja, gud ja. Ska vi klappa? Ja, gud ja. Tre. Ska du säga? Du kan säga. Kör jag bara. Säger. 3, 2, 1, klapp. Smack. Hallå där, välkomna tillbaka till Mapadax. Och idag är det dags för en ny video med Jonkan. Oh. Var är du någonstans? Är du där? Jag är här, jag sitter här och här har vi här. Ja, du sitter där, ja. Hej. Är du redo för dagens video? Ja, det ska bli superspännande. Jag har aldrig gjort det förut, det ska bli superkul. Ja, otroligt. Det är alltså en footdraft-utmaning där vi avgör vem av oss som är bäst på att ge den andra sämst footdraft, kan man säga. Ja, exakt. Vi ska försöka komma in i varandras huvuden och förstöra. Det här har alltså kört två gånger tidigare med Oscar. Jag tror att jag har vunnit en och han har vunnit en. Det går ut på att jag väljer Jonkans draft, han väljer mitt. Och vi har lite livlinor också. Tre gånger får man säga nej, välj en ny. Så om du har sagt nummer tre, vill säga jag vill inte ha honom, okay. Välj igen. Och så finns det en livlina där du två gånger innan den andra har sagt en siffra, välj mellan och du förstår vad jag menar, Jonkan. Ja, välj mellan ett eller kanske tre. Ja, till exempel. Jag tror att ni förstår. Ni kommer att förstå. Jonkan, följer ni redan? Eller? Om ni inte gör det, väldigt märkligt. Väldigt märkligt. Ja, in och kolla. Ja, gud, det blir bra. Ska de lämna en like här nere? Ja, men det tycker jag. Kan ni lämna en like här? Ska ni få 15 000 likes? För det köp inträde kostar 15 000. Det blir jättebra. Så 15 000 likes, det är högst rimligt. Realistiskt, jättebra. Ja, men då så, Jonkan, hoppar vi rakt in i 40 efter. Ja, okej. Okay. Och pang. Är det nu kör vi. Bop. Ja. Formationen, det får du välja själv. Okej, okay, det här. Är det här viktigt? Ja, men det är det. Ja, jag skulle säga att det här är viktigt. Den kör vi. Ja, den kör jag på. Så. Okej. Nu kommer kaptenen fram här. Ja, det har vem, oj, vem börjar om inte du? Varsågod och välj. Okej, så ska vi välja siffror hos dig och då tycker jag att du ska ha nummer två. Ja, okej. Ja, det är Hazard. Du, alltså jag hörde att din röst gick upp där mot slutet. Okej. Så jag tror att nummer fyra eller fem är bra. Så du ska ta nummer ett. Nej, lägg av. Zidane 96. På slutet där han går och går med så Zidane 96. Nej, ah, det är tröttsamt. Smack, kom igen då. Då är det min tur att börja ju. Jag säger att du ska ta nummer... Den här gången är nummer ett dålig. Så ta nummer ett. Ja, det är bra. En till ikon. Luis Figo, 90-rated. Nej, det är inte sant. Det är en fruktansvärt start. Alltså, det är nu kan jag få kemin också, eftersom det är ikoner. Och vad kör vi den här gången då? Den här gången får du faktiskt välja nummer fem. Ja, det är det bästa. Messi, fin kille! Oh. Otroligt. Förvärt nu! Smackar vi upp. Otroligt. Ska vi se. Okej. Okay. Oh. Spännande. Kör på en nummer fem igen. Det fixar du. Ja. Det är ändå bra, en Mbappé och 90-rated dock. Men det är helt okej, okay. Det är ändå härligt. Ja, men det är bra, såklart. För kemin är hemskt, men det är som det. Det fixar du. Varsågod, ta nummer två. 81-rated Maynard från England. Kom igen nu, ja. Ja. Det är jag som ska börja nu, va? Japp. Du ska ta nummer tre. Nummer tre, Cordoba. Jag fick fyra non-rare, så en var vanlig. Så det är... Okay. Ja, det är... Det här är... Jag har jätteviktigt val här. Det här är så otroligt viktigt. Du måste välja rätt här nu. Okej, jag måste välja rätt för min del. Och då ska det vara nummer ett. Nej, det är Shelby! Vilka fanns? Inga alls. Nästa här då. Nu ska vi se. Oj, vad spännande. Nu är det dags. Kom igen. Amen, ja. Yes, varsågod. Du får köra på nummer fyra. Ja, det är helt okej. Parejo 87. Ja, det är mycket rött, kan jag säga. Okej, okay. Du vill rätta sak. Jag vill ha två gubbar här som finns här inne. Två stycken vill jag ha. Då ska jag säga, du vill ju ha nummer ett eller tre då. Mm. Eller hur? Eller? Hallå? Kör då, väl då? Nummer fem! Aha. Yes! Jag vill ha nummer två eller fyra vill jag ha. Nej, det blev jag missade ut en Modric eller Rakitic, så vi blir Wijnaldum istället. En gullig kille ändå. Ja, men han har en fint leende också. Ja, han är supersöt. Är du redo för nästa? Yes, jag väljer nu. Nu kör vi! Oj, jag vill ha någon bra nu! En livlina är att du kan välja mellan två spelare, eller hur? Exakt. Jag känner att jag vill använda den nu. Okej. Okay. Så du får välja mellan antingen två eller fem. Då får du nummer två. Oh, 92-rated Kevin De Bruyne. Wow! Hey! Otroligt.
roligt. Ja, men varsågod, ta va, plocka någon här. Jag ska bara plocka någon, alltså. Vilken position är det? Vilken är det? Det är alltså tredje centimeter. Okej, centimeter, okej. Det kan vara antingen jättebra eller så är det jättedåligt val. Inget i mitt emellan. Så jag tror att det bara är bra spelare förutom en. Och den spelaren är på plats nummer 3. Ja, det är nog den svagaste. Det är Joao Moutinho, det var tråkigt. Kul. Nu ser det horribelt ut just nu för mig. Jag behöver ju ikoner och grejer. Jag behöver Team of the Years och sånt där skojigt. Ska vi gå ner till vänsterback då kanske? Ja, men det kan vi göra, det kör vi på. Det blir otroligt, kom igen. Kom igen, det måste vara bra nu, snälla. Jag fick det här standardvalet, fick jag tyvärr, men ja. Jösses, vad uruselt. Vem är det som började? Jag som började, va? Eller? Nej. Jag börjar på dig. Right. Du börjar, varsågod. Kör nummer 4. Ah, Saracchi. Vad, en gång till? Förlåt, Saracchi. Siracchi, va? Ja, nästan. Saracchi, fin kille. Det är, alltså, jag kan säga det, nu har inte jag rört om någonting än så länge, och det kan ju rädda upp lite grann. Men jag har alltså rött mellan alla. Alltså varenda spelare. Aj, var det inte så länge då? 28. Oj. Ja, men nu får du ta nummer 1. Ta nummer 1 fort som bara. Tack så mycket, Robertson. 85 rated, ingen Team of the Year någonting, utan bara Robertson. Men jag har 3 Premier League-spelare just nu, vilket är bra. Det här är inte sant alltså. Kom igen. Okej. Det här är hemskt. Ja, men du får ta nummer 2, tar du. Nej, ta om det där. Ta fel, ta den här. Vi har livlina, okej. Okay. 88 rated, god in för att ta. Det är bra rating, men jag missar tyvärr på Laporte med kemin och grejen. Okej. Men vad ska jag ta då? Ska du välja något? Vad ska du ta? Du ska... men kör nummer 2 då också. Jag kan bjuda på den. Jag bjuder på den, det fixar jag. Nummer 2. Ja, det är näst sämsta då. Syle. Jag fick min första länk här till vänsterbacken där. Siracha och Syle. Kom igen nu. Okay. Hallå, nu måste jag ha bra, snälla. Jag har faktiskt inga ord för vad som faktiskt pågår just nu. Jag har alltså fått en grottmänniska som val. Gå väl, låt oss säga, gå och lägg dig. Och så ser han ut som han ser ut. Alltså det är den gulligaste killen jag sett. Och så har man en Jarro. Total Love Island kille här bredvid. The West. Hemska killar. Du börjar välja. Okej, då vill jag välja gå och lägg dig. Och det kommer vara plats nummer... han är nummer 1, han är 1. Number 1. Jag tar rätt. Goewelleu. Vilken kille. Alltså, jag älskar honom. Jag vill spela en match med laget. Och så vill jag att han ska dominera och vinna allting. Otrolig kille. Ja, men då så. Då ska du ta nummer 5. Aj, Umtiti fall på faktiskt. Ingen fin kemi kille där, men Umtiti finns. Det blir inget. Höger bick. Kom igen. Nu så. Team of the Year. Snälla, kan jag få något? Ja, det är helt godkänt, men det är inte jättebra. Men då tar du nummer 2. Sakai, japansk högerback. Fin kille. All right, vi kör nummer 4 för dig. Nummer 4, ja, vi får väl köra på det. Carvajal, 86 rated. Är du redo för mulväkten? Ja, sista spelaren i startelvan då. Kom igen. Nu vill jag ha Timothy Jörlen-ikon. Alltså det är inga roliga spelare som jag får alltså, kan jag säga. Nej. Och jag vill att du ska välja spelaren som är den enda informen i dina val, som är plats nummer 3. Sommer, den lägst ratade, men ändå lite kemi. Tack så mycket, han var inte inform dock. Nej. Okej, och du ska ta Herr Johan Evander. Nummer 5. Nej, jag får gulaschsoppan, gulaschi. Fin kille. Ja, men alltså, om vi kollar snabbt då. Jag har alltså 86 betyg, 59 kemi. Oj. Det är min nivå. Oj, okej, jag har 87 betyg, 70 kemi ändå. Ja, du ligger lite före. Ska vi gå längst till höger då? På avbytarbänkarna. Det tycker jag, reserverna. Yes. Kom igen. Vi går med den här första då. Kom igen nu. Roliga kort nu. Oj, det här är kul. Okej, kom igen nu. Okej, kan jag ha en till sån här livlina när du får välja med 2? Du har en till sån, ja. En till sån, okej, jag kör på det. All right. Okej. Jag vet inte om det är jag som ska börja eller du ska börja, men jag kör på det nu direkt. Nu kör vi på det, ja. Okej. <Okay. laughs> Ett eller 2? Ett eller 2? Är det så att du vill ha en av de här? Ja, jag kan ta båda faktiskt, en vill jag ha mest. Den som du vill ha mest, är det nummer 1? Är det ditt val? Nej, svara. Jag kommer inte svara på någonting. Jag kommer inte svara på någonting. Kom igen. Du tar nummer
2. Ja! Nej! Jag får Varans nya headlinerkort som länkar bra med Umtiti. Åh, helt rätt. Tack så mycket. Den, tack för att du bjuder. Varsågod. Jag måste säga att jag också använder så livlina. Det är inte ett jätteakut läge. Det är bara att jag vill få upp betyget här lite grann. Mm. Så välj mellan 2 och 3. Mellan 2 och 3. Du får ta nummer 2. Ja, det var det bästa. Neymar, fin kille. Så ja, det är bra att det är Mbappé där. Fin kille. Ja, då har du länken med Mbappé där. Nu, det känns lite bättre nu. Nu har jag 68 kemi istället. Fin kille. Nästa då. Nu då. Kom igen nu. Har vi till bra val nu då? Kom igen. Okej, men kör på en nummer 5 då. Kör på den. Saniolo 83. Okej. Du ska ta nummer 4. Faktiskt. Ja, men det är okej. Okay. Aubameyang faktiskt. Då kan jag byta ut den där från engelska fjärde divisionen. Så det är tack för att du mot. Då hoppar vi vidare till nästa. Kom igen, jag måste få bättre val. Snälla nu. Oj. Okej. Okay. Det är en spel jag vill ha. Då säger jag att du ska ta nummer 1. Okej. Han hjälper ingenting, det är 87-rättet Kimmich. Jag vet inte om någonting har hjälpt mig. Det är ingenting här som har hjälpt mig. Ja, men då spelar det inte så stor roll. Så du kan väl inte få ta välja nummer 2 då, för att den är lägst rated. Ja, det är han näst lägst rated. Rodri. Jaha. Jag kan inte använda livlina än. Jag har inte fått något bra val än så länge. Nej. Hallå. Kom igen snälla nu. Okej. Det är verkligen en jag vill ha. Ja, jag tänkte säga, jag kan ge dig den bästa spelaren den här gången. Det får faktiskt plats nummer 1. Oj. Mm, ja. Alltså? Ja, nummer 1. Det är Aspilicueta 86. Det var han som hade en högst rating. Ja, men jag sa det, jag tänkte jag bjuder på den här. Det var fint, tack så mycket. Då ska jag vara snäll, bjussa tillbaka och ge dig nummer 4. Välj en annan. Vill du använda Livia? Jag kan använda Livia, välj en annan. Ja, nu tar du nummer 5. Får jag använda livlinjen igen? Nej. Nej, Jean Martinez, jag vill ha Sané, jag vill ha kemi. Det är viktigt med lite motgång för dig, det är superviktigt. Okej, nästa här nu då, kom igen, jag måste ha något bra. Det är det sista reserven här, okej. Wow. Jag är lost, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt om det här. Ja, det är lång match kvar. Kör på nummer 5 nu, det blir bra. Wow, det är hemskt. Det är ju lägst rated. Kocke 85. Okej, du ska ta nummer 5 du också, varsågod. Kortast spelare någonsin, Valbuena i Olympia. Han är 1,65. Nej, han är 1,30 typ. Okej, nästa nu, första avbytaren här. Kom igen nu, snälla. Bra val, kom igen då. En kanske, två. En. Du ska ta nummer 2. Eller det kanske funkar, jag vet inte. Jag får Niklas Syle, den här killen. Okej. Vi får se sen. Okej, du får välja mellan nummer 4 och nummer 5. Är det okej om du tar, alltså vill du ha båda eller vill du bara ha en? Du vill bara ha en. Du vill ha nummer 4. Nej, jag skojar, ta nummer 4. Jag antar att jag gjorde rätt. Du missade det. Ja. Yes! Ja! Vem missade du två? Team of the Kanté. Va? Den är sjuk! Ja, det är över. Där vann han. Han vann på den. Aj. Ja, nästa då. Där var min chans. Alltså Kanté är jättesvår att få i draften också. Helt otroligt. Jag har fått nya alternativ här. Det är fortfarande dåliga val, ska jag säga. Okej, alltså jag helt ärligt nu, jag har 3 alternativ som skulle kunna funka i mitt lag. Ja, men du får ju ta nummer 5 den här gången då. Det fixar du. Ja, men jag måste börja använda mina livlinor. Det var ju det med life rating. Du får välja ny helt enkelt. All right, nummer 2 då. Salah. Det är väl helt okej, men det är inte drömskt. Du ska ta nummer 1. Ja, men den kan jag ta. Jong min son, 89 rated. Då ska vi säga nästa. Kan jag få en ikon? Snälla, kan jag få en ikon? Det får du inte, det får jag istället. Kom igen då. Oj. Eller? Alltså, alltså det är svårt för mig att kunna fixa mitt lag bättre än vad det är. Mm. Om jag ska vara helt ärlig. Jag ska välja åt dig och du ska ta nummer 3. Högst rated, 91 rated Modric. Jag har inte kvar den här livlinan som hade varit väldigt viktig i det här läget. Men har ni inte 2 stycken sånt? Du har bara en gång va?
Jag har använt den två gånger. Okay. Så jag har två gånger till av att du ska välja en ny. Så du slår till och välj någon nu så får vi se om jag kommer med det. Du kan få... Ja, men kör på nummer tre du också då. En väldigt ny. Okej då. Ja, men kör på ettan. Ja, det är ändå bra. Sokrates, det är bra. Ikon, fingre. Sa jag Sokrates? Ja, du sa Sokrates. Jag trodde det var mittbacken i Arsenal först, men det var det inte. Säger fel! Nu jag stoppade in honom. Direkt fick jag 97 i kemi istället. Så det var lite skillnad där direkt. Pang på rödbetan. Kom igen nu då! Kom igen! Har vi någonting? Välj åt mig nu då, Junkid. Ja, men kör jag på... Nöjd. Ja, men jag vill ha den nummer tre. Nummer tre, ja. Ja, ah, det är Hutchinson, fin kille. Inga länkar någonstans. Nej. Okej, okay, du ska ta nummer... Fett. Förlåt? Nummer ett. Jag har kvar en livvinna, va? Jag tror det. Jag tror också det. Och då säger jag välj en ny. Okej, okay, då får du nummer två. Nej, jag vill ha nummer tre! Jag vill ha Gnabry! Jag får ta Bernadeschi, 83 rated. Lite motgång är härligt. Kom igen nu, snälla. Okej. Det är en gubbe som har gjort det jättebra för mig just nu. Ja, du ska ta, ja men, aha, du menar, var det en av de här som är bra? En som passar. Jag vill ha, ja. Men han är ju på plats nummer tre, han får inte. Det är enkelt. Så du får nummer fyra. Hallå. Nummer fyra. Hallå. Du vet att den jag ville ha var på plats nummer tre. Det var Boateng, så ska jag länka han med Nika Syle och så får jag 100 kemi. Men istället för Mario Fernandes från CSKA Moskva. Vad har du för drömval nu då? Jag har egentligen inget drömval. Jag har en som har ganska bra betyg. Det är väl det som är framförallt är bra. All right. Det. Men vi försöker undvika honom och tar nummer fem. Kyls. Ja, det kanske är bra för kemin hyfsat. Kyls från Bundesliga. Men då så, sista utespelaren nu. Kom igen nu, ingen silverkille. Nej. Jag får silverkille. Men det här är bra, det här är bra. Det är inte silver i målvakten, det är målvakten som jag verkligen behöver. Jag få målvakten. Ricardo Costa, han har världens längsta nacke. Är han gullig? Ja. Men du ska välja först, vad vill du att jag ska ta? Ta nummer ett, kör på det. Sämst rating. Antunes, 80 rated, skitkille. Han finns inte. Ricardo Costa, han är på plats nummer två, ta honom. Herre, där har vi Velarde. Vad heter han? Efrain Velarde. Efrain, okej. Du vet, det här är jätteviktigt val för mig. Okej, vi räknar ner till jag trycker då. Ja. Är du redo? Okej, kör. 3, 2, 1, nu! Kom igen nu! Snälla, det ser inte ljus. Nej, då kommer silverkillarna såklart! Du vet, ja. Okej, okay, det finns två målvakter jag behöver. Två stycken. För kemin. Det kan ju vara så att du är bättre spelare än mig. Så det kan vara så att du kanske får 88 i betyg. Och så får jag 87 betyg eller någonting. Det kan ju, alltså, det hänger ju på kemin. Det är där allt avgörs egentligen. Ja, det är där man kan plocka många poäng och tappa mycket poäng. Så det här är jätteviktigt att jag väljer rätt. Alltså, jag kan säga så här att jag har inte fullt i kemin just nu. Men får jag det här valet så är det fullt. Och då känner jag mig väldigt säker inför slutsignalen, kan jag säga. Så vi börjar så här. Vi börjar så här, tycker jag. Jag tycker att jag börjar välja din. Ja, gör det. Din silverkotte. Ja. Så du får ta någon ful, någon rare silver på plats nummer fyra. Ja, du menar Kaelan? Ja, precis. Han ser ut som en assassin, ska jag säga. Asså? Men han vill jag inte ha. Utan, för jag har en linje kvar, jag måste använda den. Välj en ny. Nummer två. Sämre rating. Lonergan. Okej, okay, och nu här. Uffe Thor. Det är så viktigt. Okej, okay, för grejen är så här, du vill ha två spelare. Två spelare. Och de spelare du vill ha finns på plats nummer ett och fyra. Och jag tänker att du ska få spelare nummer fem. Varför? De är på plats nummer två och tre. De är inte på ett och fyra, de är på två och tre. Och så tar du Orozco. Någon mexikansk. Nej, men alltså, du skämtar. Jag tänkte att nu säger den ett och fyra så kommer de hem.
Men så får jag Orozco, 76 rated målet från Mexiko. Vi börjar ändra om här då. Fy, det här är fruktansvärt. Okej, snälla nu då. Herregud, det var så nära, det var nära. Okej, men då det känns ju inte härligt, för du känns ju väldigt belåten. Det är, ja, men jag känner mig relativt nöjd, men samtidigt så vet jag inte vad du har. Jag har ingen aning. Som sagt, det viktigaste är kemin. Det är kemin det hänger på. Så, jag tror att det här är det bästa jag kan göra. Jonkan, vad har du för kemi och betyg? Ja, vill du verkligen veta det? Jag vill veta det. Ja, det är så här att min målvakt har tyvärr inte någon länkan till någon spelare alls. Och utöver det så har jag allting fullt på alla gubbar förutom min vänster ytter som Son spelar på. Så Son ligger på 3 kemi. Så det är min målvakt och Son som drar ner min kemi. Så kemin ligger på 95. Jag saknar 5 i kemi. Okay. Nu blir du jätteglad. Nu blir du så glad. Okej. Okay. Mitt betyg är 88. Okej. Okay. Så 88 betyg, 95 kemi. Men vet du, slut, du kommer då vunnit nu. Nej. Vad har du för någonting? Vad har du för någonting snabbt? Jag har 87 betyg. Alltså ett betyg mindre än Jonka. Och så har du 96 kemi. Jag har 99 kemi. It was at this moment that he knew. Nej. Okej, vänta. Vi måste ta en coach och kolla det här. Okej, vänta. Så vad som är grejen så här. Du måste, kan du spåna fram vilken tränare du måste få? Alltså, kan man ens få så mycket kemi? Ja, alltså, om jag får en Bundesliga så kommer den öka med... nej, ja. Du. För du måste upp, du måste få 99. Det är alltså 4 upp, va? Ja, exakt. Ska du börja köra en tränare då? Ja, ska du välja den här åt mig eller ska jag välja den själv? Nej, du får välja den själv. Okej, oj. Du vet, jag har fått en ikon här, sen är din sedan. Jag är tveksam på att det här kommer hjälpa mig. Nej. Jag har förlorat. Nej, alltså det är inte sant. Alltså, Sidan, ge dig kemi! En! Men vad har du? 184 i truppbetyg. Jag tränar kommer här, jag kan få 100 i kemi om jag bara lite flyt. Ja, det är klart du kan. Ja, titta där. Julian Sandaro ger mig 100 i betyg, vilket gör att jag får en 187. Som är en svag footdraft. Men är det så att jag slår dig? Ja. När du fick historiens start, har fått alla liksom val med dig egentligen, förutom mot slutet. Ja, men jag kan, det var ju kul ju, hoppas jag, eller? Ja, det var kul fram till slutet av videon. Men det var jättekul och starten där med ikonerna och Zidane och allt det där. Aha. Nej, men det är alltid kul, alltid kul, jag gud ja. Men hörni, gör så att ni kollar in 154 kanal. Det kommer ju videos varje fredag ju, eller hur, Jonkan? Ja, men det gör det, alltid roliga videos, 18.00 på fredagar. Det är alltså, missar man det så är man ju alltså ful kille, eller ful tjej, absolut. Förlåt? Ja, men då så, tack för den här gången. Hej då, Jonkan. Puss på dig, gosse, gå och lägg dig. Ja, det, ja, okej då. Jag går och lägger mig. Kul att vara med, hej då. Hej då. Gott. 100k följare och sponsorships. Fake it till och make it, jag har bra klicks. Men när du inte verified, haha bitch, jag blir så fucking trött. Alla vill vara med, jag har min sam. Mina vänner tycker jag är tjockt minsam. 100k på en vecka, såklart jag kan. Alla hatar mig, men jag har ingen skam. Jag är cool man, jag är cool.